Hej igen! Här kommer min andra video för dagen. Jag kommer visa er hur det går i mitt andra projekt. Samma projekt, men andra del av projekt som heter Ta slut på 7 hud- och parfymprodukter, kallar vi det, säger vi. Jag filmade alldeles nyss mitt hårvårdsprojekt, så här kommer då hud och parfym. Då ska vi se, där har jag inte gjort slut på någonting än, faktiskt. Och inte fram till nu och inte idag heller. I hårvårdsprojektet så går det lite mer undan liksom, men här, det gör det inte här, för här kan jag använda allting på en gång. Men jag ska visa hur långt jag har kommit. Vi kan börja med parfymerna. Jag har en DKNY, så är det rätt, ja. Be Delicious. Här kan ni se mina uppdateringar, de här tre strecken. Det börjar liksom bli ganska lite kvar nu. Jag är inte så superförtjust i den här faktiskt. Det blir bra när den tar slut. Men, och sen så, ni ser, den är ju tjockare. Jag har varit på ett tjockare parti än vad jag är nu. Så nu börjar det liksom, nu är det bara en liten skvätt kvar. Så kanske om 2 veckor att den är slut. Det vore bra tycker jag. Jag har en till parfym från Yves Rocher, Neroli heter den. Och den här går lite saktare, för den här har jag inte använt lika mycket. Fast det är fortfarande, man kan se att jag har 3 små streck där. Men det här är ju sån här som man liksom duttar på så här, och jag tycker det är så jobbigt. För man spiller och så tänker man, oj nu använder jag upp jättemycket. Men så har det inte sjunkit någonting ändå, så jag fattar inte riktigt de här. Den här är väl helt okej, okay. Inte någon favorit. Men jag har fått den. Det är de, så de går bra. Jag tror nog att jag kan vara färdig med den här DKNY till nästa gång. Förhoppningsvis. Jag kan visa min ansiktsrengöring från Maybelline. Som ser ut så här. Den hade jag varit skitdålig på att använda förra gången. Den här... nu har jag liksom kommit in i rutin, så det är rätt bra. Ni ser ju här att första gången så hade jag använt jättelite och nu har jag faktiskt kommit in en bra bit. Så den här, ja, jag har kommit igång med den. Det är jättebra, den är helt okej. Men, ja, det var bara det att jag var orutinerad. Jag har ju mina fransförlängningar och då är det alltid så svårt att komma in liksom ordentligt. Men det gäller bara att hitta ett knep med sån bomullsrondeller eller topsa eller något sånt där. Så jag jobbar på med den helt enkelt. Sen har vi en vad heter det? Peeling heter det. Från Kodage. En liten tub som ser ut så. Här kan ni också se mina uppdateringar. Jag har, det här har jag också fått in en bra rutin på. Jag har börjat ta hand om min hud mycket bättre. Så jag pilar mig säkert 2-3 gånger i veckan. Och det är skitbra. Särskilt när man sminkar sig mycket så blir det liksom att det kloggar igen porerna. Så det är jättebra. Den här tycker jag är jättebra. Om den är lätt att få tag i så kan jag absolut tänka mig att köpa den igen. Och om den inte är så här super dyr. Jag gillar den. Det är mycket korn i och det känns som att det verkligen gör någonting. Så den gillar jag. Så den fortsätter jag jobba på. Vad har vi mer då? Vi har den här från... Fleur de Santé i Retilift Complex, en dagkräm. Den, om ni kommer ihåg den, den använder inte jag som dagkräm eftersom den är alldeles för fet för mig. Så jag har faktiskt haft den på natten och hoppas att det inte är massa konstiga grejer. Jag har inte märkt att det ska göra någon skada på mig. Det kan ju vara så här att det är till exempel solskyddsfaktor i och sådär. Det är ju inte så svårt att sova i kanske, men herregud, så mycket kan det inte göra. Jag jobbar på i den här, ska jag säga. Det är jättesvårt att visa framsteg, men jag ser att jag har gjort framsteg. Och jag ja, jag har inte använt det så länge eftersom jag hade en annan nattkräm som jag ville göra slut på först. Men ja, jag kämpar på med den här. Det ska bli skönt att bli av med den här sen. Den här stora burken. Liksom. Jag gillar inte burkar. Jag har sagt det förr. Jag gillar inte burkar. Det positiva med burkar är att man ser hur mycket det är. En annan burk från Skinplan, vitamin C booster ska man säga, om man säger på engelska. Här gjorde jag något taffliga försök till streck. Det var ju inget bra, man ser inte riktigt. Så här ser den ut i.
Nu har jag faktiskt gjort så här. Att jag har tagit, förutsatt det som ett litet filter. Nej, vad heter det? Vad ska man säga? Som en plastpryl med små hål i som man skulle dytta ut. Nu, dytta? Dutta. Nu har jag tagit en liten plast... sked, eller vad man ska säga. Så jag tar liksom ett gäng och tar i handen. Den här ska man blanda ut med sin dagkräm. Och så ska det göra att man blir jättefin och glowy. Nej, jag vet inte. Den här är lite gammal, så jag märker faktiskt inte så stor skillnad. Men ja, jag kör på mig den i alla fall. Det är inte mycket kvar den här. Jag har ingen aning om ni uppfattar det eller inte. Men det här kan nog vara slut på 2 veckor, det tror jag. Man använder så otroligt lite i taget. Men på 2 veckor tror jag nog att jag kan vara med den här. Och det är också bra. Jag har stått i skåpet jättelänge. Det är så skönt att slänga saker. Tycker ni det också? Jag älskar det. Sista saken då. Jag måste bara se så jag inte glömt något. Nej. Sista saken är de här rören från Clarin. Uttalar man det Clarin? Jag säger Clarin. Jag vet inte. Det här var ju då en sån här cellulitbehandling kan man säga. Som man blandar med sin body lotion. Och för varje liksom gång då ska man ta 6-8 droppar. Och ni kan tänka er, 6-8 droppar, det tar tid att göra slut på en sån här. Förra gången hade jag det där översta sträcket och nu har jag det där under. Så jag har jobbat på. Men det är också för att jag tagit en klick body lotion. Och så tar jag 6-8 droppar och smörjer in ena låret. Och sen gör jag likadant på det andra. Så att det går ju fler droppar än 6-8 droppar varje gång jag använder. Men jag har ju 2. Som är ett som jag inte har börjat använda. Men vi får väl se. Det är ju ett bra tag fram till midsommar. Så jag kanske hinner ta slut på de här. I alla fall hinner jag ta slut på en. Får se hur långt jag hinner komma på den andra. Jag märker ingen större skillnad heller. Men det kan aldrig vara fel. Och det blir som en liten massage kan man säga. Det är bra. Ja, så här långt alltså. Så långt går det i mitt hudprojekt. Och som jag sa i mitt hårprojekt så kommer jag filma de här varannan vecka. För att det ska kännas bra för mig. Och kanske kan vara kul för er att se också hur det går. Men tack för att ni tittade. Så ses vi igen om 2 veckor i just de här projekten. Ha det bra så länge. Hej, hej.